hur mjuk man upplever en ullfiber att vara, det har att göra med vad som händer när fiber och hud krockar. Min tröja, den har en massa fiber som står upp, men den har lika många fiber som står ner, som står och trampar på min arm. Och när fiber möter hud så är det två saker som kan hända. Antingen kan fibern böja sig och huden får vara som den är. Och då känns det inte. Eller om fibern inte böjer sig, då får huden böja sig istället och då känns det. Så det är frågan. Är det fibern som har lättast att böja sig eller är det huden? Det beror på tjockleken på fibern och det ska jag visa här borta. Det här får motsvara en tunn fiber. Den böjer jag jättelätt med lillfingret. Inga problem alls. Den här är 4 gånger tjockare. Den här kan jag också böja. Men jag får ta i något. Den är 4 gånger tjockare. Men det är inte så att jag måste lägga 4 gånger större kraft. Utan det är faktiskt så att jag får lägga 4 gånger 4 gånger 4 gånger 4 så mycket kraft för att böja den här lika mycket som vad jag böjer den här. Och om den blir dubbelt så tjock igen så ökar kraften i det här fallet 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2, 16 gånger större kraft för att vi böjer den lika mycket. Och jag kan inte lägga på 16 gånger större kraft så att jag kan inte böja den så värst mycket. Och exakt samma matematik gäller för ullfiber som gäller för de här trädgrenar och kvistar. Det är samma material. Exakt samma material, det är bara diametern som skiljer. Och det gör att kraften för att böja den ökar så oerhört mycket. Så att är det en tunn fiber, då böjer den sig lätt. Och är det en tjock fiber, så böjer den sig inte lika lätt. Och då får huden böja sig. Och då känns det. Och då upplever vi att nej, det här plagget är inte bekvämt. Den köper jag inte.